Det är dags för klassikern. Utan tvekan, utan att tveka ska panelen vara karaktärerna trogen som dyker upp på deras skärm. Och nya superjumbon Airbus 380 har fått nödlanda efter att vingen gått sönder och motorn har gått sönder också. Är det läskigt att flyga? Vad säger ni? Jossan, tycker du det är läskigt att flyga? Du är rädd? Alltså så jäkla töntig fråga. Ja, det är det. Alltså det är inte normalt att sitta i ett flyg liksom. Nej, alltså det... inte så här, ja gå, ja visst jag har två ben men har jag vingar? Nej Anders, det har jag inte. Det har inte du. Annika, är du flygrädd? Ja, och som farao. Ja, vad fan var det där? Jag blir så jävla förbannad, Anders! Du vet att jag inte vill prata om flygning och du vet att jag inte vill prata om det på småländska! Du vet det! Nej, men det där är ju fan inte småländska alltså. Men jag har flyttat runt lite grann, det blandas ju. Är du flygare, David? Jag är så fruktansvärt flygare. Okay. Ja, vad ska man göra när man är flygare? Ja, det är dåligt att flyga, man blir så fruktansvärt trött i armarna. Okej. Okay. Ja, men nu sitter du i ett flygplan. Jag hade inget uppsåt att flyga. Nej. Varför satte du dig på planet då? Jag kommer ta det här hela vägen till hovrätten. Ah. Gillar du att resa, Marika? Gillar du att resa? Gillar du att åka utomlands? Ja. Vad ska man göra om man är flygrädd då? Nej. Vadå ja och nej? Du säger ja och nej. Svara på frågan som åklagaren ställer dig. Ja. Ja, men då, vad ska man göra om man är flygrädd? Då ska man... Man kan äta nötter. Äta nötter? Ja, och är man nötallergiker så dör man. Ja, men då är det väl för fan inte speciellt smart att äta nötter? Nej, det är det inte. Hennes vittnesmål är inte vattenvärt. Det är så fruktansvärt dåligt av dig. Ja. Använda känslomässiga argument i denna rättegång. Jag töjar inte med de här frågorna längre, Anders! Hon vill inte prata småländska. Nej. Kan hon bara få slippa det då? Men ändå gör hon ju det. Ja, men alltså så här, för att du har sagt för att det kommer upp på skärmen att hon måste göra det. Ja. Alltså, det hon behöver, det är en bra advokat. Tack så jättemycket panelen. Tack Jossan, tack David, tack Annika, tack Marika.